skott utifrån. Och det är mål! Det är mål! Viktor Petersson, 1-0 för Åby. Lite snett. Kan komma skottläge för Svensson också. Mål! Det är halvminuts tidstillägg, sammanlagt en minut. När bollen då in i Åbys målområde och där blir det ju faktiskt mål. Ja. Och jag säger faktiskt. Ja, och det är en tilltrasslad. Löv. Och så dimper det ner precis framför Byrsson och mål. Det är kvitterat på Sjöremossens isbana. Det är Brandin va? Fredrik Johansson med lyftet in. Jag tänkte säga, är det inte offside? Jag tittar på domaren där, men då är ju bollen inne i mål. Kommer skott. Roll! Kanonträff. Fredrik. Klivit fram här på slutet. Det har liksom blivit lite mer... Kan komma ett läge till! Ja. Rudell! Forcerar in ett till mål där. Kommer på andra vågen och... Får med sig bollen och trycker in den i taket. Ett utfall till med musiken i livet! Hurra! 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 Zigzag! Zigzag!